France Inter. På radiokanalen France Inter är det dags för komikern Stéphane Guillons dagliga kåseri. Il va intervenir sur Europe 1, il sera interviewé par Jean-Pierre Elkabbach. Komikern går som vanligt hårt ut. Frankrikes president Nicolas Sarkozy och hans ministrar får en rejäl släng av Guillons dräpande humor. Le président est ici, dans ce studio. C'est une interview exclusive. Guillon Sarkozy. Den här gången fejkar han en intervju med presidenten. Monsieur le Président, bonjour. Bonjour Stéphane Guillon. Alors avant de commencer, je tenais... Komikerns jobb är inte riskfritt. Efter att ha sparkat åt alla håll i flera år fick han till slut själv sparken från radiokanalen. Innan dess hade toppchefen i Radio France avskedats och ersatts av en man som är handplockad av Nicolas Sarkozy själv. För presidenten har nämligen ändrat lagarna som styr fransk public service. Numera är det statschefen som med dekret tillsätter cheferna för statlig radio och tv. Och inte nog med det. De viktigaste privata radio- och tv-kanalerna och tidningarna ägs av presidentens bästa vänner. And I'm naturally tanned, so but I'm not always on vacation, I can tell you that. En av de mäktigaste vännerna är mediebaronen Arnaud Lagardère. Det är en sportig och solbränd man i tennisskjorta som slår sig ner med en kopp kaffe på kontoret. Genom de skottsäkra fönsterrutorna ser vi triumfbågen mitt emot. Han äger en uppsjö av tidningar och magasin, liksom flera radio- och tv-stationer. D'abord, le président, ça a toujours été un ami. Mais c'était un ami quand il n'était pas président. À l'époque, c'était autorisé, on pouvait. Presidenten har alltid varit min vän, säger Arnaud Lagardère. Men det var han redan innan han blev president. För på den tiden var det okej att vara vän med Sarkozy, ironiserar han. Mediemagnaten har inga planer på att avsluta det vänskapet. Lagardère pratar ofta med presidenten. Ett samtal han sent kommer att glömma var på sommaren 2007 när Paris Match, ett av Lagardères magasin, publicerade bilder på presidentens dåvarande fru. På första sidebilden såg man hur Cecilia Sarkozy letade en lägenhet tillsammans med sin älskare Richard Attias. Mediemagnaten blev tagen på sängen av ett telefonsamtal från presidenten. Là, ce qui s'est passé, c'est que c'est lui qui m'a appelé, parce qu'il l'a vu, juste avant qu'il sorte. Est-ce qu'il avait des informations, la police, j'en sais rien, peu importe. Redaktören på Paris Match skulle förvarna mig om något känsligt publiceras, förklarar Arnaud Lagardère. Det gjorde inte den här gången. Däremot så hade presidenten fått reda på vad som skulle stå i tidningen. Kanske var det polisen som hade informerat presidenten. Vad vet jag, säger Arnaud Lagardère. Écoute Nicolas, tu vas pas être content, il y a une couverture de Cecilia avec Richard Attias qui décrit etc. Mediamiljardären blev i sin tur rasande, berättar han. Han skulle aldrig ha stoppat publiceringen, försäkrar han. Men han skulle gärna själv ha varit den som förvarnade presidenten. Några veckor senare fick Paris Match chefredaktör sparken av Lagardère. Att presidentpalatset vet vad som kommer att stå i tidningar som ännu inte är tryckta verkar inte chockera honom. Någon som däremot är djupt chockerad av president Nicolas Sarkozys hållning till medier är Edwy Plenel. Le Mondes tidigare chefredaktör är idag chef för nyhetssajten Mediapart. Dossier complet, les enregistrements, les témoignages. Il faut quand même lui montrer votre soutien. Le deuxième, c'est le ministre du budget. Den välinformerade nyhetssajten offentliggjorde i somras ljudupptagningar som hade gjorts i smyg hemma hos Frankrikes rikaste kvinna, L'Oréal-arvtagerskan Liliane Bettencourt. Edwy Plenel spelar upp några av filerna för medierna. Han är mäkta stolt över den politiska jordbävning som Mediapart har orsakat när de la ut filerna på nätet. Avlyssningarna har blivit en riktig mardröm för president Nicolas Sarkozy. På banden pratas det om allt från skatteflykt till påståenden och olovlig finansiering av regeringspartiet. Vous savez, en ce moment, il faut qu'on ait des amis. Plus qu'un scoop, c'est une histoire qui allait avoir un impact social. Det här är mer än ett scoop. Ett scoop ändrar inte ett samhälle. Men de här ljudupptagningarna har blivit en väckarklocka för folk och det kan ändra ett samhälle, säger Edwy Plenel. Den som först blev väckt var Nicolas Sarkozy. Det var då som man ska ge ett orden till landets kontraspionage. Övervaka journalisterna, hitta källorna. La publication de ces informations a
irrité l'Élysée. Vi vet att underrättelsetjänsten övervakade våra journalister efter att vi skrev om förbindelserna mellan budgetministern och Bettencourt, säger Sylvie Kaufmann, chefredaktör på Le Monde. Detta ska ha irriterat presidenten, påstår hon. Le Monde har nu tillsammans med organisationen Reportrar utan gränser anmält presidentens kansli för brott mot lagen om källskydd. Nyheten toppade franska svaret på Rapport. Bonsoir à tous. Dans l'actualité ce soir, le gouvernement et l'Élysée dans la tourmente. Och i nationalförsamlingen blir det rabalder. Où est l'intérêt public ici, si ce n'est l'intérêt de l'Élysée à étouffer ce qui prend les allures d'un Watergate à la française? Vad för slags pressfrihet har vi egentligen i det här landet? Detta är Frankrikes Watergate, skrek den socialistiska oppositionen. Inrikesminister Brice Hortefeux slår tillbaka. Il n'y a eu aucune consigne, aucune demande de l'Élysée à quelque niveau que ce soit. Presidenten har inte beordrat någon sån här övervakning, säger han. Donc on a une présidence qui utilise un service public policier uniquement pour son espionnage privé. Allt det här är en privatisering av polisen, säger chefredaktören för Mediapart, Edwy Plenel. Det är inte första gången som Sarkozy använder underrättelsetjänsten för privat bruk. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore, c'est quelqu'un qui m'a dit. Musikern och presidentfrun Carla Bruni var en av dem som fick hjälp av säkerhetstjänsten till att spåra upp källor. Det handlade då om mediarykten om påstådda otrohetsaffärer mellan presidenten och hans fru, säger Plenel. Edwy Plenel är i Frankrike en mycket medial person och en av Sarkozys skarpaste kritiker. Han hävdar att franska Säpo har övervakat även Mediaparts journalister. Oui, nous savons par des policiers que la même chose qui a été faite sur Le Monde a été faite sur Mediapart. Det har vi fått bekräftat av källor inom polisen. De har försökt få klarhet i vem som ringer till vem. Det handlar inte om direkt avlyssning av våra telefoner så vitt vi vet. Men nya smarta mobiltelefoner är lätta att övervaka. Säkerhetstjänsten har haft tillgång till vilka vi ringer, liksom till våra agendor. Det handlar om att skrämma våra källor, säger chefredaktören. En clair, ils essayent de faire peur à nos contacts. Alla är inte lika oroliga för yttrandefriheten. C'est pas de la dictature, il y a de la liberté, il y a de... Den franska demokratin är kanske inte så lätt att förstå för oss nordbor, menar den politiska kommentatorn Thomas Legrand på radiokanalen France Inter. Det är inte någon diktatur. Fransmännen är alldeles för kritiska och revolutionära för det, påstår han. Men Sarkozy skjuter sig i foten med sin arroganta mediestrategi, menar Legrand. Resultatet är att de politiska journalister som förr beskylldes för att sitta i maktens knä nu har blivit mer kritiska än någonsin i sin bevakning. Mesdames et messieurs, bonjour. Sarkozys presskonferens i Bryssel efter jättebråket om romer är ett exempel på hur presidenten tacklar media. Liberations erfarna EU-korrespondent Jean Quatremer ställer en fråga om Frankrikes stigande isolering när landet nu fördöms av både FN, EU och Vatikanen. Sarkozy koncentrerar sig genast på själva frågan, mer än på svaret. Monsieur Quatremer dans le rôle de porte-parole du pape, on aura tout vu. Dans l'exégèse des bulles pontificales. Mycket ska man höra. Monsieur Quatremer i rollen som språkrör för påven. Du är en Europaexpert. Låt påven vara i fred, parerar presidenten, medan vi hör nervösa skratt från pressalen. Et souvent on l'a vu dans le déroulement de conférences de presse, à pointer nommément le journaliste en commentant sa question. Detta är typiskt för Sarkozy, säger journalisten Emmanuel Faux på radiokanalen Europe 1. Presidenten dras inte för att peka ut en enskild journalist och kommentera sättet som frågan ställs på. Det gör han för att vinna tid och få bort fokus från svaret. Det är ett tecken på att makten är i trubbel, vilket är fallet i Frankrike idag, säger Emmanuel Faux. Une situation assez caractéristique, notamment quand le pouvoir est en difficulté, ce qui est le cas aujourd'hui en France. Président de la République, bonjour. Oui, bonjour, Magnus Falked, journaliste suédois. J'aimerais parler avec monsieur Franck Louvrier, s'il vous plaît. Oui, je vous remercie. Merci. Det är inte lätt att få en officiell kommentar från presidentpalatset. Våra försök slutar med en sms-korrespondens med presidentens presschef, Franck Louvrier. God dag. Kan vi träffa dig för 5 minuters intervju för Sveriges Radio om förhållanden mellan presidentpalatset och media? Tyvärr så önskar jag inte ge någon intervju. Tack, Franck Louvrier. Vad synd, varför då?
Jag kommenterar inte om pressen. Det var alltså det officiella svaret från presidentens rådgivare i pressfrågor.